Hva? Hva? Vent en smurf. Hva gjør du? Men... Hva i helvete? Varför ska jag hålla in allt samtidigt för? Men håll in här jävla kameragubbe. Så tappt inte där, för då jävlar. Jävlar, jag slant. Ska det vara för här? Ja, men två händer går bättre. Det är nog där jag ska flicka in och låsa i mig. Nu. Va? Nu du. Vet du nog hur mikrofon här? Jag vet inte hur mikrofon här du. Nu kommer jag gå i helvete. Satan. Tappade den där nu. Nu får det snett. Det var inte rätt. Helvete. Men vad i... Helvete. Kanske jag sa att det var inte rätt. Så det... Nu ska vi se. Utan dess like. Där. Stilla nu. Går det bra? Nej. Inte? Nej, det är inte. Var det bra gjort det här? Nej. Jag har varit på botoxen. På botoxen? Ja. Jag har... Kör du vid sånt? Men vad fan åker du? Steal it. It's alright. Ain't no God.
Då tackar vi för denna gång. Ja. Nisse! Oj, oj, oj! Jag vet inte fan, vi skiter fel när vi spänner fast. Vi skiter i det! Det skiter vi i! Jag bara säga att du skiter i det! Jag gör inte det!